kommit in i en avtalsrörelse nu och har ett yrkande som säger att vi kräver minst 10 000 kronor mer till särskilt yrkesskickliga. Vad tänker du om det? Jag tycker det är bra att man lägger fokus på oss som kanske har jobbat ett tag och att det också ska synas i lönekuvertet. Speciellt för mig som ny att man har en utvecklingsmöjlighet och någonting att jobba fram mot. Jag tycker det är jättebra att man satsar på yrkesskickliga, att man betonar att det ska vara yrkesskickliga. Det borde ju märkas någonstans att man har jobbat länge och har kunskap och att man är den man vänder sig till på arbetsplatsen. Det är viktigt för mig att ha en bra löneutveckling för att jag ska bli motiverad att stanna i yrket. Ska man få duktig och kompetent personal som vill engagera sig så kostar det. Och att vi vidareutbildar oss och vi gör en kompetenshöjning behöver också synas i våra lönekuvert. Om jag ligger på samma nivå som jag jobbat i 10 år som de som har jobbat i 1 år, såklart att då känns det ju inte som att min kompetens värdesätts. Den här yrkesskickliga är den man går till när man behöver hjälp. Det är kärnan i gruppen man arbetar som. Alltså en vanlig dag, jag vet inte hur många frågor man ställer till de som är kärnan eller de erfarna. Så det är verkligen de som borde uppskattas också. Och man vill också ha uppskattning som syns i lönekuvertet, att man faktiskt stannar kvar på sin arbetsplats. Att man är den här mentorn, att man är den yrkesskickliga kollegan som finns där och som håller liksom stommen i verksamheten igång på något sätt. För att få igenom en bra löneutveckling så är det viktigt att vara med i en stor organisation med många medlemmar. Viktigt för att vårdförbundet ska få igenom den här kraven är att alla medlemmar står starka ihop. Att vara många är bra i det här läget.